Jag vill sjunga allt. Jag tycker allt är lika bra. Välkommen, Negar Sanasi. Jag har drömt och tänkt på den här konserten så länge. Att få ihop de här olika musikaliska traditionerna som jag verkligen älskar. Jag har min utbildning inom operan och den klassiska sången och jag älskar verkligen det stora dramatiska uttrycket som finns inom operan. Men så finns ju även den persiska delen. Jag kommer ju ursprungligen från Iran och är uppvuxen med den musiken och har alltid dansat och rört mig till rytmisk musik. Och sen då den berättande sången som finns egentligen i alla länder på olika sätt. I den här sättningen så är vi 5 stråkmusiker och en pianist. Och det gör att vi kan ha stor variation, både från det klassiska till det mer liksom populärmusikaliska. Och ikväll så har jag med Anton Ljungqvist, en helt fantastisk bariton. Och det känns också jättekul i och med att det blir lite större variation just som ikväll när vi har 2 akter. Så att publiken också får lite variation och att det är kul med samspelet då som finns. Säg som ni vill dansa tango. Jag tror inte ni kan stå i en butik. Och förresten sa min pappa just idag att han visste vem som snart skulle giftas med hans dotter. En som har kyrkt. Jag tycker att den här konserten passar i nästan alla sammanhang där man vill ha underhållning. Får man ingen liten puss eller? Man vill känna glädje, man vill bli upplyft, få bli berörd. Så egentligen finns det väl inga begränsningar. Men det är ju härligt om man kan vara på en teater eller en salong där det finns liksom utrymme för den här typen av musik. Överallt där människor vill lyssna, dit vill jag komma. Jag har ju en annan bakgrund och jag vet att det säkert kommer många som är från Iran och det är många svenskar. Och att få de här 2 olika grupperna att mötas i ett sånt här positivt sammanhang, det känns för mig som den absolut största vinsten. Ja, men min stora ambition är väl just att fortsätta sjunga och få använda mig av musiken för att skapa tillfällen till möten, till glädje, till att känna tilltro och framtids liksom utsikter. Det är slutsålt. Jag känner mig som en sån här häst som är innanför, du vet, de här dörrarna som ska öppnas när de ska ut och galoppera. På balkongen högst upp. Är det okej att jag kommer här samtidigt? Precis. Är det med nu då?